Aktuellt söndag. I den finansplan som blir offentlig imorgon lägger finansminister Kjell-Olof Feldt ansvaret för Sveriges ekonomi på löneförhandlarna. Besvikelse idag också hos barnfamiljer och pensionärer efter budgetförslaget. Enighet idag i Sverige om Östersjöförhandlingarna, men Sovjet och Sverige står långt ifrån varandra, säger utrikesminister Andersson. Ubåtarna längs svenska Östersjökusten är inte sovjetiska, hävdar rysk general och säger varsågod och bomba. Бомбите, пожалуйста. Наших советских ходов там не было и нет. Так что, пожалуйста, бомбите. Ja, god afton. Allt hänger på lönerna. Det är den svenska finansministerns och den svenska regeringens huvudbudskap när det gäller landets ekonomiska framtid. Aktuellt kan ikväll presentera finansplanen som andas oro och osäkerhet inför den ekonomiska framtiden i världen och i Sverige.